Berör du, tar du ställning så får du också synpunkter från olika typer av människor i samhället. Men har ni i polisledningen mottagit något hot utifrån att ni har upprättat en anmälan? Det finns hot mot polisen här, ja. Hur hanterar ni det? I, vi har våra interna rutiner för det. Vi tar hand om den personalen på, på de sätt som vi, som vi är vana att göra. Med. Ja, det var i fredagskväll kväll som polismannen i ett inlägg skrev att invandrare överrepresenterade hans utredningar. Kort efter anmäldes han av polisledningen misstänkt för hets mot folkgrupp. Nu har över 100 000 personer visat sitt stöd för polismannen och det han skrev i sociala medier. Många av dem är poliser runt om i landet som delar hans uppfattning. Men att det här innebär att polisen bemöter människor olika beroende på deras bakgrund tror inte regionpolismästare Dan Persson. Jag skulle bli väldigt förvånad om vi i grunden, generellt sett, jobbar på olika sätt mot olika typer av människor. Det är människor som finns här. Vi jobbar egentligen inte utifrån etnicitet eller religiös bakgrund och liknande. Utan vi jobbar utifrån ett, ett annat koncept. Har brott begåtts eller inte? Är du, är du misstänkt eller är du målsägande? Och det är den professionen som kommer in.